es werde Licht und es ward Licht. Und Gott sprach, es lasse die Erde aufgehen, Gras und Kraut und fruchtbare Bäume. Und Gott schuf große Fische und allerlei Tier, das da lebt und weht, davon das Wasser sich erreckte und allerlei gefiedertes Gevögel, ein jegliches nach seiner Art. Und Gott sprach, die Erde bringe hervor lebendige Tiere, ein jegliches nach seiner Art. Und Gott schuf den Menschen ihm zum Bilde, zum Bilde Gottes schuf er ihn. Und Gott sah, dass es gut war. Da war aus Abend und Morgen der sechste Tag und ruhete am siebenten Tag. Aber wir wissen, was Stress hat für ein Resultat. Ich will nicht hier Gott kritisieren. Ich meine nur, dass es wäre besser gewesen, wenn er geschlafen hätte. Nach zum Beispiel fünf Tagen, nachdem mit den Tieren. Und den Mensch ist zu beschäftigen. 1400-talet, detta fascinerande århundrade, med sina djärva män och deras fantastiska experiment att förbättra och försköna denna tvåbenta produkt som en gång sattes på. Ach, ich dir das Elixier des Lebens und der Schönheit schenke. Und wann machen wir das nächste Experiment? Schönheit und Klugheit waren Faktoren, som ännu var svåra att förena i en och samma kropp. Intressanta är dock det svenska parningsexperimenten att få fram en övermänniska som utfördes på de båda västgöta klostren, Varnhem och Gudhem. Och, mina damer och herrar, det är egentligen här vår historia börjar. Det är ju så spännande. Åh, broder Johannes, jag alldeles brinner. Ja, men, värdighet, broder Lars. I måste ha sin värdighet. Men erkänn mig, Johannes, kittlar det inte någonstans där inne? Jo, lite. Men man måste komma från sina kittlingar. Herren prövar. Bror. Ja. Fred. Gud välsigne. Ja, ja. Men nu ska vi pröva honom. Jag har alla mått från Michelangelos planscher. Alla? Alla. Både här och... Guds fred, min son. Ett välsignat väder. Låt inte oss störa kroget. Ett sånt bamset i sten. Titta, muskler. Just det. En väldig
massa med sten. Ja, det är en jävla massa sten, ja. Och en väldig massa ligger kvar. Ja, det gör det. Gud hjälper mig. Är du därmed beredd att såsom Kristi såningsman utså fröet som måtte bringa den himmelska världsordningen nere på jorden igen? Säg ja. Ja. Frukten omhändertages och uppbringes till mognad inom klostrets heliga hängd. Amen. Bröder, vi har nu funnit fram till smärtans tröskel, naturligtvis till den, även till den glada tröskel som väl gemensamt ska överträdas någon gång i vår tillvaro av såväl lång som gammal.
Sosie, och grönsaker. Experimentet och resultatet där har överträffat förväntningarna. Och tystnaden bredde ut sig över det båda västgötaklostren. Och ingenting hördes mer om den eventuella övernaturliga frukt experimenten skulle ha frambragt. Och fortsatta försök förbjöds då det ansågs utgöra ett hot mot den världsliga makten. Den politiska situationen var mycket komplicerad. Den svenska kronan var huvudlös. Sverige stod plötsligt i centrum för mäktiga europeiska intressen. Ute i Europa härskade tre konungar som alla ansåg sig vara störst, bäst och vackrast. En av dem var den sportsligt intresserade Wilfred Himmelfrid the 13th of Britannica. How exciting to see him standing there, drawing his bow, and bang! I'm so sorry, Willie. It's impossible to concentrate when you're standing there chattering, Mother. Don't interfere with a man's sport. I'm so sorry, Willie. And don't call me Willie Hilly. I'm grown up now, Mother. I'm grown up now. My name is Wilfred Himmelfrid. What's the number? The 13th. The 13th. Yes. He's so like his father. He didn't pull so hard. I can hardly get hold of the arrow. Did I hit the mark? What a precision, Your Majesty. Sir. Oh, how clever he is! En annan var Jean-Louis Louis, den åttonde av Frankrike, ett föredöme för den tidens amorösa och virila mansideal som så småningom hoppades presentera en arvinge för det franska folket. Ja,
Ja, du får hålla åt den kanten, jag håller. Men då ingen kanten av dessa tre mäktiga vågade agera i frukten av att de andra skulle reagera. Och svenskarna, som annars ansågs vara ett mycket dristigt och dådkraftigt släkte, inte vågade erbjuda kronan till någon av dessa tre för att inte stöta sig med de övriga två. Var läget låst. Han har varit upprinnelsen till den engelska kanalsymningen. Well, sir, it's a very interesting. It's a marvelous creature. Does he think? Oh, be careful, Willy Hilly. Shut up, brother. Be careful, Willy Hilly. Shut up, brother. Why put you in, you, in the cage? It's the most interesting specimen you have got, Your Majesty. Do you think I can feed him? May I have your candies, mother? You shouldn't keep them for yourself. What have you sort of do a thing like that? Shut up, father. This is a man's business. You shouldn't do that. You shouldn't do that. I would like to grapple with him. There you are. What? He is born, Your Majesty. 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 Who is born? The Duan, my guest, the superior. I'm the superior one. But he is greater. Who is he talking about? The Swede, the claiming the crown, the Swedish crown. Schweden gehört zu mir und ich bin der größte Unterstützer. Jag känner, förstår du, ansvaret vilande på mig, förstår du, Karl Ragnar. Och det ropar, förstår du, inom mig. Jag tror jag passar på hos kungatronen. Och svearna, förstår du, getarna och...
Nils störande moment, tycker jag. Fan också. Ingen känsla för allvar. Nationen som kallar. Fan också. Svineri! Superi! Det måste bli ett stopp på det här eländet. Fortsätter det på det här sättet så blir det ju bara en stenhög kvar av den här borgen. Jag ska dra några exempel. 75 buteljer säck, 2 fat öl, bästa för att det var det sista. Oxen slaktad och uppäten, sista rustningen pansat, sista hyggliga vagnen, familjeporträtten, västra borgemakens bohag, bortspelade skulle jag vilja säga. De övriga veden... Måste ju koppla av lite. Törst är det ju en naturlig företeelse. De övriga vädersträcken i ruiner. Sista husgeråden med andra ord. Det är topp! Ja, det är ett jävla ställe det här. Onöjlig människa. Negativa människor. Det är fan det värsta jag vet. Det kogar Sverige, va? Ja, jag tänker i alla fall inte en vinter till frysa rumpan av mig. Snälla, ett sånt språk, tänk på Gustav. Ja. Rumpa eller ruin? Tänk att det bara välja det. För det här måste bli ordning och reda. Annars så blir det bara att gå ut och dra på vägarna igen. Jag har alltid tyckt om naturen, förstår jag. Tycker du om att vandra och... luften, förstår du? Så härligt, förstår du? På hösten, ja, åren. På avstånd. Men det är kallt där ute och blött, mycket blött. Fan, uppenbar misskötsel utav finanserna. Jaha. Fan, vi ser upp fanstyget. Nej. Då går det ju inte alls. Ja, jag tänkte... säga någonting, men jag är alldeles torr i halsen. Utsupet! Det måste bli en förändring. Vad säger du som ett litet giftermål? Ja, herr Gustav är ju en mogen man. Nej, det räcker med en kärlek här i huset. Tack. Jag förstod vinkeln fast den var fin. Inte trodde jag att det skulle kunna komma någonting så förnuftigt från det här hållet. Ja, jag hade själv tänkt föreslå samma sak. Herr Gustav giftes bort. Negativa människor, det är fan värsta jag vet. Här behövs en kraftig hemgift som kan avhjälpa en del. På riket. Ett folk måste ju inte bara ha en kung utan en drottning också. Ja, och en arvfurst eller tronarvinge i alla fall. Det skulle vara farvingen då. Man måste lida, man måste underkasta sig vid vissa svårigheter. Jag är mycket oroad över det här djuret. Jag känner mig förföljd, förstår du? Obekväm. Jag kan inte riktigt koppla av och njuta av den här elegansen. Vad tjusig det, tror jag. Jag visste inte att vi hade en sån här. Har vi inte heller, den är hyrd. Du är alltid negativ. Alltid. Vad heter hon? Ingalill. Fy fan till Ingalill. Säga som en sån tjusig, underbar varelse.
Jag tycker elakheten lyser i ögonen på henne, va? Lömsk som hon är på. Yes. Ja, så hästen. Hon heter Ellen. Det är det blidaste djuret här i trakten, from som ett lamm. Ja, Gustav måste ju tänka på det intryck han gör när han i full rustning rider in i Sjön Ingalilsborg. Ja, absolut nödvändigt att åtminstone de sista 100 meterna sitta på detta. Och nationen, allting, förstår jag. Den här man känner... Lycka till! Friskmod! Jag finns för er! Det är så viktigt att veta att de vet att Svearnas konung finns här. Kör, människorna! Prövare! Vem har ni vagnen? Vad är det frågan om? Vadå? Vi har uppdrag att gripa och bortföra en man som orättmätigt gör anspråk på den svenska kronan. Vilken rätteligen tillhör Jean-Louis den 8:e av Frankrike. I vilken tjänst vi är. Det sägs att mannen ska passera förbi här. Den tänker ta livet av oss. Fader, jag kan inte andas, förstår jag. Was ist los? Sprechen Sie Deutsch? Nein. Parlez-vous français? Nej, vi pratar bara svenska. Men vi är franske konungens tjänst. Ja, halt! Ich komme raus! Wir haben Krankheiten. Furchtbare, schmiedsame Krankheiten. Ich bin Arzt, Doktor. Wir haben Krankheiten im Kopf. Kopfschmerzen. Ja, ich habe Scheiß in Auge bekommen. Ja. Wer ist da? Vem är det? Da ist der Kopfschmerzen. Hier ist komplett Idiot. Schmiedsam Idiot. Oh, jetzt fahren wir. Ja. Wir fahren nach mir und werfen ins Meer. Ja, fan, vad tjockt det är förresten. Jag tycker att du skulle gå ner lite grann. Förstår du mig riktigt, Karl Ragnar? Du är ganska nonchalant med det. Vad fan nu då? Kanske jössarna! Hela taket och ängen gick åt helvete. Ja, se, där kommer en vagn. Plankan! Nu tar vi fram plankan! Jösses, vilken jävla smäll. Ja, fan vad lågt de bygger. Kan vi ordna det här då? Vi får jobba i natt. Karl Ragnar! Men Gustav! Hur fan? Kom här! Kom in mig! Kom! Vad är det då? Fan! Fan, här får vi inte se till djupt i skyldan. Yes. Fan, försvösa. Du bäschar. Jaja. Fan, kärringen står inte på. Jag vet. Jag fattar inte riktigt vad som hände egentligen här, va? Fan!
Nu är jag förvånad förstås. Men jag tror Karl-Heine att det är nödvändigt att man stärks. Man stärks av alla sådana här. Olycksfall. Nu går vi in. Nu ska vi göra det roligt. Du, Karl-Reiner. Herr Gustav, min herre, han är ett lejon. Och klok, enorm klok. Man tror inte det vid första ögonkastet, men han bara luras. Och så säger han stark, enorm, stark. Ja, se på den. Det är en kav, det är sig. Ja, man tror inte det. Men visa dem. Visa dem här, Gustav. Ja. Se, ja. Ja, vi slår honom på käften bara. Interesting. I thought the throne was vacant. But in case there is a king, I would advise him to abdicate immediately. Tillåt mig. Detta är Sir John Henry Gilmore Vincent Dudley Duffcote of Leicester, Essex. Ambassador of His Majesty King Wilfred Himmelthrill John Frederick the 30th of England. Not the 30th, the 13th. Oh, I'm sorry. Detta är Sir Sorry, certainly. Alltså, detta är Britannicus John Henry Gilmore... No, that's you. The 30th of England. Ich just det, ja. Förstår, alltså... Sir John här förstår svenska, men han talar inte själv. Gott. So, this man is supposed to be the successor of the Swedish crown. What audacity to suggest something like that in the presence of His Majesty King Wilfred Himmelfrid the 13th of England's ambassador, myself? Ja, ja, Sir John här undrar hur ni... Wait, did I understand the word right? Huh? I'm sorry, it was the word. I don't know if I got it right.
I was disturbed, not really concentrated, so I missed the word. Miss Word? You see... No, not Miss Word, Miss Word. No, I mean, I missed the word. Word. What word? What audacity? Oh, that was the word. Audacity. How dare you? Well, that's an alternative. Ja, varför ni tvivlar på patenderan? Gustav Lerar Bartholomeus Vinklian Klosterhjärta inte skulle vara den rätte mannen på Svea rikets tron. En ättling i rakt nedstigande liv från det i Varnhem och Gudhems kloster Gud helgade parningsexperimenten samt snarligen uppstigande på den svenska tronen för att därifrån skipa fred och rättvisa i Svea rike och annorstädes där så är påkallat. Förstår jag. Alldeles omöjligt att fått en jävel. Jag förstår mig. Tänk på att Sverige ser oss. Sverige? Ja, folket väntar. Jag glömde mig. Nu måste jag upp. Hästen är lika tjock som du, Karl Ragnar. Så, tänk på. Inga liv väntar. Så! Så! Sitt här! För svearna och götarna! Herr Bengt låter hälsa herr Gustav Leonard Vinkeljärn Klosterhjärta välkommen till Fagerborg. Herr Gustav Leonard Bartholomeus Vinkeljärn Klosterhjärta låter genom mig hälsa att han accepterar denna herr Bengts gästfrihet på slottet Fagerborg. Har att erbjuda. Eftersom resan varit mycket tröttande för herr Gustav ber han likaledes genom mig att få dra sig tillbaka för en stunds vila. Sjöninga lille, han har kommit. Det är spännande. Jag måste på till. Nej. Inte nu. Nej. Till afton. Nej, men jag är så nyfiken. Så långsamt som dagen lång. Så långt. Se då sen. Nu ska gossen sova. Lunken-tunken sång. Glömde fiddelidelinsen. Fiddelidelinsen. Nu ska prinsen sova. Lunken-tunken sunken. Nu ska munken sova. Jag kan inte sova. Jag känner mig exalterad. Förlåt.
Fan, vilken framtid vi har! Va? Sverige! Sverige! Och fosterlandet, förstår jag. Jag tror att vi har valt rätt. Jag tror att de väljer rätt. Herren av Guds nåde och utsprungen från Varnhems och Gudens kloster. Gustav Leonard Bartholomeus Winckelgren Klosterhjärta! Leonard Bartholomeus Winckelgren Klosterhjärta! Detta är alltså min giftasmogna dotter av Fagerborg och närliggande domäner Alingsås, Herrljunga och Skövde domtingsaga. Det här är min hustru. Jag tror inte jag är inte intresserad. Just nu, alltså, jag känner inte så, förstår du. Riktigt, jag är inte färdig. Förtjusande, förtjusande. Ja. Jag försöker bara på en hastig genomresa. Vi tänkte titta åt lite grann. Jag tycker bara förtjusande så här. Ja, alltså, min herre är något kan Ragnar. Ja, tillbakadragen person. Poet, konstnär. Ja, han har sina nycker. Filosofiskt anda. Min herre ber nu genom mig anhålla om skön Ingalils hand. Denna charmanta varelse, vad smaker man får leta efter hela Västergötland. Ja, det är lite svårt att beställa, för jag ska nog leta lite till, förstår jag. Min dotter har komponerat en sång till brudgummens ära och vill nu... Ja, det där kan anstå tills vidare, till senare. Ja. Förtjusande. Det är unga typ. Var det något mer jag hade att säga? Nej, jag bara ser på det unga typ. Ja, om vi då skulle komma till villkoret för bröllopets... Det kan vara för mig. Jag vill i alla fall inte gifta mig med den där sparrstängen. Du ska vara förbannat glad att över... Det är oerhört tveksamt, förstår jag. Att du tar henne. Vi kanske skulle komma till villkoren. Förtjusande. Vadå? Jag tror det kommer att bli ett sådant förtjusande par. Med min dotter följer 30 000 silverdaler, 900 guldmynt och borgen Liljeskog. Fan. Detta utbetalas vid leveransen då motsvarande prestation uppvisats av nådig herr Gustav. Det går inte att få ett förskott.
Ja, det ska man inte säga. Ja, alltså, herr Gustav, han låter genom mig meddela att han känner sig mycket smickrad över denna hemgift. Och låter nu också genom mig meddela att han kommer att ge vissa gengåvor. Så. Jungfru Maria Offerna, vilken skänker sin ägare gammal och frid. Här har vi solmogna skaradruvor, gyllene och varma, som vi har lyckats frampressa till ett välsmakande och välkryddat brännevin. Det var det mest djävulskt häftigt svin jag har druckit i hela mitt liv. Du ska vara glad att du är nykterist. Jaså, du förstår jag inte alls. Det hemma där estimerar man verkligen det här vinet. Alla en var tycker om det. Det kanske är gett. Och nu till sist så kommer det en gåva från min norrige herre. I form av ett par märkvärdiga fåglar. Vars ägg sägs ha en potenshöjande effekt. Har det prövats på brudgubben? Är det toppen där som står jämte? De är gifta. Vad är det han kan göra? Du behöver en gifta du. Jättevink han är kanske. Ja, mitt lysande sällskap. Ett gott skratt. Det förlänger inte livet, men väl käften. Men nu ämnar mina herrar överlämna den verkliga morgongåvan till sköne Ingalill. Sveriges drottnings tron! Vad finns för garantier att taga och fast behålla denna krona? Älvsdiarna! Götarna! Då ingen arvingen till den svenska kronan finnes, gör det här med min herre och mästare Gustav Leonard Bartholomeus Winkelhjärn Klosterhjärta av Guds nåde anspråk att med kraft och rättvisa höra den svenska kronan till. Preparing for war, this battle's way. Is it this measure? What's so strange, getting a heart attack? Nothing quite numb to heart attack. It's a question of a military heart attack, Mother. Some more cake. Certainly, Your Majesty. Hurry, hurry. Little lad, don't think everything is sad. Doodle-jingling, well, everything will be so well. Bimple-boom, bimple-boom, boom, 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 boom. I like it. The Swede. Is he here? Yes, he's mobilizing. He's mobilizing? Yes. Oh, God. What did you? To invade? Or not invade? That's the question. What is it? It's a good line. Oh, yes. It's a good line. I like it. Have I written it? It isn't written yet. It isn't written yet? No. The invasion? Yes. Yes, the invasion. We invade today. No. In 2 days. No. Today. Or not today. No. We invade today. Yes, hooray! For here's the jolly old fellow! For here's the jolly old fellow! Oh, God, here you are! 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 Oh, God, here you are!
bien du bon. Et de besoin de juste je trouve j'appuie tous les choix de bois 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 et la joue chouchou un bonjour. Eh, monsieur, alors, mille ans, c'est la chanson. Ah, bah, oui, c'est ma fille. Oh, c'est de grand, c'est de petit. Il faut que ta marche me parle. Deutschland ist ein Volk, ein Reich und Reich von Volk und... Wer bin ich? Der Schwede. Was? Was mit dem Schwede? Er hat eine große Armee mobilisiert. Ja, er hat mobilisiert, ja. Habt ihr gehört? Oder? Aber was macht man? Na, das ist schwer zu sagen. Wir müssen doch an England und Frankreich denken, oder? Ja, natürlich. Das ist richtig. Unsinn! Diese Pinkelwinkelmann will für Himmel frieren. Was ist gelungen? Ich weiß nicht. Er ist am Plätzchen. Und diese Jean-Louis Lille, was es ist, weißt ihr, was ihr macht? Für das Vaterland und Deutschland und alles, was das ist, wir machen eine Invasion. Das ist ein Deutsch. Nu följer vi farlig kärlek. Ursäkta att vi har trängt oss på här. Men jag tror att vi har ett prospekt som är ni intresserade av. Det gör du inte! Det kan du inte! Tror du att det blir en armé? Det blir billigt. I Sverige pågick mobiliseringen av den bröllopsgåva herr Gustav ville uppvakta sin tilltänkta brud, skön Inga Lindgren. Har du lerat? Välkommen in, Järvi! Kamera! Men för fan, pojkar! Fadan hänger ju om! Vad fan skriker han? Att det är någon med flaggan! Kan ni hålla käften, säger jag då? Hör inte! Så här ska det vara! 1, 2, 1,
Ryttare i salen! Karl-Sander! Är lite orolig för elden. Nej, inga främmande från timmen nu när vi är så nära den sköna giften. Det är hästen, Bora. Den är en tal, för den är lag. Det är ingenting att bekymra sig om inte. Han är ju det. Hallå, Sander! Han har blivit besviken. Ja, ah, är det inte härligt att se det här svenska armén, hur den utvecklas i mod och... Jag går hellre för skull. Jag tycker om att gå och vandra. Svenska, kavalleriet, Västgöta, dragoner, alla närvarande, vem vet jag, Andersson? Du passar på din stege och min häst ska du inte krypa på knäna för din skull. Den saken är klar. Själva djävulen också. Ja, men jag vill ju fan... Lite tjafsigt här bland mannarna. Det är jävla tjafsande. Fors. Då får man en enorm slagkraft på det sättet. Koncentrerad slagstyrka. Vad är det här för jävla häst då? Det är ett jävla problem. Jag kan få rida på en häst. Jag har väl lika mycket rätt som... Tänk på individens plats i samhället. Jag ska väl också... Tyst, Berika! Det kan väl för fan inte vara tre karar på varje häst? Då sänker jag hästjävlarna ihop. Ja, men, det griper inte det. Ja, men jag har jävla sen jag var så här liten. Har jag fått drömt om att få rida på en häst? Jag kan få rida på en... Det kan väl inte vara så... Denna tragiska jävla historia har jag envisats med att få höra. Hundratals gånger! Jag vill vara med! Jag vill vara med på en häst! Det är farlig häst, det säger jag! Nej, det gör jag inte! Kom med en enastående jävla jävel! Nej, men... Gå från hästen! Nej, men jag ska... Gå ner från hästen, säger jag! Gå bort från hästen! Gå bort från din jävla steg, jävel! Nej, men snälla! Spring! Nej, men jag har... Det slår dig med hjärnet! Nej, men jag... Sök för fan! Jag har den låsen! Slå dem bara! Ja, det är bra! Jag är inte med er på! Jag skålar mot er! Din jävla idiot! Men nu är det slut! Sök för fan i kavalleriet! Ellen han skulle... Kommer aldrig fråga hur skulle det se ut? Och tänk på vad Fokomina skulle säga. En viss stramhet är av nöd. Kom på dig! Bra! Vad jävla människa! Han tar livet av mig! Är det kriget? Det är skjutbanan! För dessa människor! Alltså, när jag viftar med det här, då kan ni komma! Men nu är det här för djävulen! Och då är det stopp! Grönt är skönt och rött är rött! Rött ska det respektera! Ser ni så illa, karl? Kan ni inte avståndsbedömning? Är ni helt blind? Idiot! Är ni inte klok, karl? Vad tar ni till? Tror du att vi får ihop det? Ja! Hallå! Skynda på! Hallå där! Jag har faktiskt sökt efter er, mina herrar.
Ja, jag är på genomresa så jag har lite bråttom. Men jag har ju inte kunnat undgå att lägga märke till den strålande utsikten. Den där fantastiska vy som finns här överallt. Och detta liv och rörelse på fälten. Imposant, imposant. Det här är min syster, men henne ska vi tala om lite senare. Le mon coeur, oh, quelque fleur. Jag skulle vilja kalla mig arméobservatör. Ja, sekretess. Vapen. Det hemliga vapen. Låt mig i praktiken få visa hur detta känslosamma spel, dessa stämningar, hur man utnyttjar detta. Ett ögonblick. Hallå där, unge man! Dessutom, jag hoppas herrarna har märkt att jag kallar pojkarna vid förnamn. Det skapar en så otroligt förtrolig kamratskap mellan befäl och manskap, tycker jag. Ett ögonblick, jag ska bara retuschera rytmen. Spill, det får man ju alltid räkna med när det gäller såna här sammanhang. Tror jag att det blir en armé? Det blir det, är ju redan en armé. Men en sån här skapelse, det får man ju alltid räkna med vissa barnsjukdomar. Jag känner att jag borde säga någonting, förstår jag. Till soldaterna, så att de känner modet, förstår jag, va? Nationen. Tror att de vet att jag är dum. Ganska skadad redan nu, märker jag. Nej, en sån chock, det klarar de inte en gång till. Åh nej, din jävel! Här kammar du nu! Jag är väl ändå med fel. Ska vi vara någon ordning här, va? Då ska du jävlar mig stå sist! Ingen annan mår här inte. Håll ordning för att vara nästa. Vad är det för dumheter? Vad är det som ska stå först i kukön? Vad är det för dumheter? Håll dig! Respekt! Jag har ingen disciplin! Åh, nej, far! Fia! Om du inte kan visa Fia Lina kan du visa Bröd? Här ser vi det för fristningar och tärrarna! Och den svenska armén god och starkande mat. Den smakar ju för jävligt, för stark är den så att tänderna lossnar i käften på den. För Gud och för kungen och svart. Håll skiten! För Sverige och alla dess barn. Varsågod. Håll skiten! Men barnen. Låt maten tysta lund. Får jag lov att servera? Jag har inte fått någon. Här står vi till tjänst med både det ena och det andra. Mest det andra. Du ska inte lägga ditt snuskiga nylle i mitt kök. I din jävla soppa skulle jag inte vilja pinka. Men jag kan skita i den. Jävlar anamma!
gör så. Harry, young man, down in the boat, I said, immediately. Can't you hear? But he needs you. I want back to England, It's too much water here. Back to England. But this is Sweden, your majesty. It belongs to you. The Swede. I want to have a final agreement with him. Your majesty. Your Majesty, the French king is also on Swedish ground. Du magnifique. Was ist denn los? Unsere Pferde sind in der Quarantäne stecken geblieben. In der schwedischen? Nein, in der deutschen. Keine Pferde also? Keine Pferde. Unglaublich. Your Majesty, the Emperor, von Brechtigre, the Germans are here. They have also invaded in Sweden. Hurry up, man. My horse! My kingdom! Your Majesty! Your Majesty! A regrettable mistake has been done, Your Majesty. As you know, sire, we took the way over the Shetland Islands and our horses were exchanged. But they are quite strong, aren't they? What do you think, Your Majesty? Viens,
Vive le roi! Avant, allemand! Voilà! Voilà! Sa Majesté, invasion, invasion, les Anglais sont là-bas, là-bas, là-bas. Invasion, pas chez Dieu. Invasion. Pourquoi chez l'homme de Dieu? Invasion, invasion. Jag tyckte det brände till. Det är krig! Vad är det? Vad händer? Det är krig! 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 Krig! Det är krig! Hallå! Det är krig! Vadå? Vad? Krig! Överallt! Här! Där! Det är krig! Vadå för några? Fransmän, italienare, ryskar! Det är jävla massa ryskar och ruggor! Och turk! Jag såg en turk! Stanna! Vi får tänka efter vad vi ska göra. Vi vet inte exakt en gång till. Ta det lugnt. Berätta en gång till. Det är alltså krig. Ja, krig. Med soldater. Ja, soldater. Riktiga soldater. Ja, riktiga soldater. Ryska soldater. Ja, det är här. En riktig här. En här, ja, där. Och det. Vad ska vi göra? Herr Gustav, svimma inte. Nej, men så här får du inte fortgå. Herr Gustav, tänk på skön Ingalill. Tänk på mig, tänk på Herren. Hjälp till här då. Håll truten, karl. Hjälp till här. Tänk på det. Herr Gustav. Sverige behöver ju en ledare, en ljusgestalt, någon att lita på, herr Gustav. Med fanskapet nu. Det är ju i alla fall Sveriges konung. Herr Gustav, tänk nu på Ingalill, på alla andra flickor som finns här i världen, på nationen. Det står ju hela hären och väntar. Vadå? Där nere. Nej. Inte långt från Hornborga sjön fick de tre utländska herrarna kontakt med varandra.
Können Sie, erinnern, dass Sie mit der Glücksschaube geboren sind. Sagen, dass Sie sind ein Volk, ein Reich und Deutschland ist gezeichnet wie... Idioten. Aber Herr Glück, ja, sind die gut von hier? Vad som nu hände har varit föremål för ett otal spekulationer. En av de mest sannolika är att åsynen av det förkrympta engelska kavalleriet orsakade en chockartad upplevelse hos det stolta franska rytteriet som totalt saknade kännedom om ett dylikt småvuxet hästsläkte och därvid föranledde denna oväntade manöver. Den svenska hären hade tagit en kort men välbehövlig vila, skönt avslappad i den svenska naturen. Franska lägret var förvirringen total. Testez-vous.
Engelsmännen satte in artilleri. Oh my god. Sjätte engelska lansjärkåren upptäckte fadesen och satte sig i rörelse. Position! March! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Det vaksamma tyska yx- Förstärkning sattes in på engelska sidan. Tungt tyskt pansar. Den engelska disciplinen makalös. Tyske kejsaren som nu nästan massakrerat sina egna såg segern inom räckhåll. Sammandrabbningen blev våldsam. Men i alla historiska skeenden finns det ofta en bipoäng. Och under slaget här inträffade en händelse som kan vara nog så lustig att berätta. Försök att helt tillintetgöra det tyska pansaret. Det tunga tyska pansaret, byggt för de mer plana autostraderna, hade kört fast i den besvärliga svenska terrängen. Race! Hurry up! Two more steps! Hold it, hold it! Round! Round more! Even more! Can you show the German bastard? Fire! Orienteringen i terrängen vållade svenskarna något bekymmer. Kampen på slagfältet, hård, obarmhärtig. Stridslusten, outtröttlig. Oh.
Solen vandrade över himlen och sänkte sig mot horisonten. Natten infann sig. Kampen outtröttlig. Om någon hade tänkt sig stjäla en stunds vila, bedrog han sig snöpligen. Man slogs med ett ursinne som bara en livlig fantasi kan föreställa sig. Det var stört omöjligt att skilja vän från fiende, fiende från vän i detta totala mörker. Och då solen nästa morgon rullade över himlavalvet fanns knappast en enda att önska god morgon till en ny dags möjligheter, nya satsningar, nya odds. Högen av sovande hjältar talade sitt tysta språk. Bättre ett huvud under armen än tio åt skogen. Ja. Då svenskarna sent om sidor, dock i god slagordning, anlände till händelsernas centrum, mötte dem en egendomlig syn. Vår beredskap är god! Slagfältet! Jesus. Då historien slutar här kan intet förmälas om Gustavs vidare öden och äventyr. Men enligt ögonvittne var synen av honom där han satt på hästen under den väldiga ekens krona, lyssnande till historiens vingslag, mäktig. Sveriges historia är förvisso icke bara dess konungars. Jag ska till seger.